Var finns dagskassan? Jag har ägaren till halsduken. Det står här. Carl U. Bergstrand. Mm? Vilken jävel. Skulle sekarna blåst oss. Sina kamrater. Nej, mig lurar man bara en gång. Nej, jag ska tala om för dig att sekan är slut. Sickan är... där! Charles Ingvar. Kontakt med gudfader. Rabbla på bara pojkar. Biffen. Och en mycket otäck specialimporterad gorilla. Usch! Är det en kund som har sett en råtta här? Råtta? Råtta? Ohyra? Vad gör ni? Vad gör min herre? Min herre snor mina marker. Här står man ärligt och uppriktigt och spelar lite, så kommer ni här och tafsar. Titta på den här typen, en tjuv, en tjuv. Det var en ryckig rackare. Nu ska skrotet ner. Soja. Soja? Ja, soja. Fort soja. Bra sving. Jaså, herr Jönsson spelar golf. Da! Mycket kortare i år. Da! Direkt på grin faktiskt. Vilken jädra smäll. Han är rajad. Aj. Den här var inte dum. Mobila sektionen här. Sickan, har du räknat alla 120? Det är lysande, Sickan. Ja, vi är där på stört, vet du. Börja dra ihop sig. Som flickan sa. Ja, då sticker väl jag med proverna då. Jag har en plan. Lysande, Sickan. Vilken jädra smäll!